Jag är så omåttligt taggad på även det här. Det har varit några riktigt bra adventskalendrar de senaste dagarna. Men idag är det Space NK. Space NK är en brittisk hemsida. Det blev ingen extra tull än. Det kan komma papper efteråt, men jag har inte hört någonting. De säger själva att det inte ska bli någon extra tull. Men det här är en brittisk hemsida som har otroligt kurerade och välvalda märken. Och den är också väldigt dyr. En av de dyraste kalendrarna i år. Förra året var det här nog. Jag säger nog för att det är alltid svårt att prata om kalender för att man har favoriter i olika kategorier, prisklasser. Men det här var den bästa förra året och jag var så ledsen när jag trodde att jag inte fick tag i den. Och sen fick jag tag i den och sen tog bara expressfrakten typ en och en halv dag. Så, jag är så taggad. Det här är alltså Space NK Apothecary London The Beauty Advent Calendar 2021. Glöm inte bort att prenumerera om ni inte redan gör det. Jag kommer att öppna 100 skönhetsrelaterade adventskalendrar 2021. Jag tävlar ut massor av kalendrar från Lyko, Body Shop, Rituals etc. Kolla bara på de videorna här. Spellistan är länkad under videon. Nu hoppar vi in. Och jag är så taggad. Jag är så taggad. Det här läppstiftet är så fint. Jag kan inte släppa det. Det är Beauty Acts It's a Red for Me. Alltså den är jag bara sitter och stirrar på mig själv. Låt oss börja, jag behöver nog ett styck verktyg för att få ut saker i lucka nummer 1 från Space NK. Åh, kom igen nu. Och det är två saker och det är från Sunny Riley. Från Sunny Riley så har vi fått deras Retinol A plus High Dose Serum och deras CEO Glow. Alltså, det är ingen hemlighet att jag älskar Sunny Riley. Alltså, Ice från Sunny Riley är topp 3 favorithudvårdsprodukt någonsin i alla kategorier. Älskar CEO Glow, det är alltså en vitamin C-olja. Och det här är ett retinol, eller vad ska man säga, det är ett retinoid bland serum. Ganska starkt och effektivt retinolserum. Så himla roligt! Alltså det här kommer bli en så jävla bra kalender, jag kan säga det här och nu. Jag tror att jag kanske ska stoppa in dem här igen och då stoppar jag in dem. För det är inget bakom va? Nej, det är bara en. Jag stoppar in dem igen i bak och fram. Och det står något här: Today marks the beginning of brighter, more radiant looking skin. I love that. Jag älskar det. Så kul. Det här är inte fullstorleken, men den här kommer att räcka er för alltid. Det här är 15 ml, är det? Ja, 15 ml. Och alltså den här kommer räcka er för alltid. Och det här är en liten bebis med retinol, så kommer jag ha väldigt lite av. Så exciting. Så himla glad. Så kul, för min CEO Glow olja är också typ slut, så det blir perfekt. Gud, vilken bra start. Lucka nummer 2 har vi här uppe. Den var finare förra året tycker jag. Den här är jättefin, men den var finare förra året. I lucka nummer 2 har vi någonting från Charlotte Tilbury, om jag läser rätt. Det är deras Charlotte Tilbury Pillow Top Push Up Lashes i en sån här babystorlek. Det står Lift your mood and your lashes with this volumizing super stretch formula. Det är alltså en babystorlek på deras Pillow Talk mascara. Den här fick jag också i någon annan kalender förra året. Och den har jag använt slut på. Jag tyckte om den, men jag älskade den inte. Kul med någonting från Charlotte Tilbury dock. Och mascara, det går väl alltid hem hos folk. Vi har Sunday Riley, vi har Charlotte Tilbury. Ni förstår ju vilket lyxhåll den här kalendern är på väg mot. Lucka nummer 3. Oh, we have Olaplex och we have a full size. Det här är Olaplex nummer 3, som nästan alltid är med i, när det är Olaplex-produkter så är det nästan alltid nummer 03. Det är deras, jag ska inte säga hårmask, men hårreparatör, originalet då, som då ska binda ihop trasigt hår med svavelbindningarna och vad det är. Och det här är en fullstorlek som inte är direkt jättebillig. Nummer 3 är kanonbra. Jag har en full video på min kanal där jag testar alla Olaplex-produkter i 6 eller 8 månader, skitlänge, full recension, tycker jättemycket om Olaplex. Hade säkert tyckt om det ännu mer nu när jag har blekt håret så mycket. Så I love that, nummer 3. Åh, oh, full storlek också! Den här kalendern börjar så bra. Hittills så tänker jag behålla alla. Och det vet ni är ett bra betyg för att vara mig. I lucka nummer 4 så har vi, what do we have? Oh, den här har vi också fått i en annan kalender. Jag vill inte spoila vilken, ifall ni inte vill ha en spoiler, men jag kan säga att det är en annan kalender som kostar lika mycket som den här kalendern. Alltså typ 2500. Det här är Dr. Barbara Sturm, deras Hyaluronic Serum. Och om det är någonting som jag tycker är värdelöst på dyrare produkter egentligen, så är det Hyaluronic Acid. För det finns Hyaluronic Acid Serum för
50 spänn som är skitbra. Men det här är ett jättelyxigt och välkänt märke som väldigt mycket kändisar använder. Så att jag är övertygad om att det är många som tycker att det är kul. 10 ml är också en riktigt schysst storlek för ett sånt typ av serum. Det var 4 eller? Då ska vi ha nummer 5. Lucka nummer 5. Oh, från också ett av mina favorithudvårdsmärken. Och vi har faktiskt fått en av mina favoritprodukter ifrån det. Och det är Dr. Dennis Groff. Det är ett riktigt, riktigt hudterapeutmärke. Och det här är deras Alpha Beta Universal Daily Peel. Och om ni har sett dem här någon gång, så ser de alltså ut så här. Det är 2 steg med tydliga instruktioner och det är som en engångsgrej. Det här är en av de bästa exfolieringarna. Perfekta, alltså. Så snäll mot huden, men ändå så himla effektiva. Här får vi, vad blir det då? 1, 2, 3, 4, 5. 5 gånger. Det är schysst. De här är inte speciellt billiga. De blåa varianten, det står ju 5 treatments. Den blåa varianten är sensitiv, tror jag. Det här är originalet. Really nice. Universal Daily Peel. Och den pilar då med 5 stycken olika acids. Really nice. Kul! Kul. Hittills så är det kanon. Lucka nummer 6. Hourglass, I think. Oh, I don't have this one. Låt mig poppa tillbaka den här. Det här är en ögonskugga från Hourglass. Ser ut att vara en fullstorlek i färgen Reflect. Och jag har inte testat de här någon gång. Åh, de här är jättefina. Wow. Det är sånt här litet inre lock, ni vet. Kom igen, jaha. Det här är alltså en Shattered Light Shadow, så det ger ett jättefint sparkle på hela locket. Jag har sett jättemånga använda de här som en så här one step eyeshadow, du vet, bara vid hela locket, blandar upp det, mjukar upp det och det blir så fint. Kul! Jag gillar Hourglass jättemycket. Och de här har varit jättefina, men jag har liksom inte, det är inte jätteofta som jag använder singelskuggor. För att det blir liksom inte av. Jag har så himla mycket paletter och jag gillar mycket när det händer mycket samtidigt. Idag är jag ju väldigt basic med bara en eyeliner och röd läpp. Men jag gillar liksom när det händer väldigt mycket. Och det gör inte alla. Och jag älskar såna här typer av produkter egentligen. Jag bara tar mig inte för det. Super nice. Vad var du? 6 eller? 7 eller? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Då ska vi leta efter nummer 7. Den är bredvid. Låt oss se. Åh, och det är den bästa doften. Alltså den här kalendern, hörni. Det här är från Sol de Janeiro och det här är deras senaste doft. Ni vet den berömda Bam Bam Cream, luktar också fantastiskt. Jag har en full size den här i vid min säng. Det här är Sol de Janeiros Bomb de Bright Cream. Och det här är en AHA, den har lite AHA i sig så den är lite exfolierande men väldigt, väldigt återfuktande och härlig och luktar så gott. Perfekt om man gillar det här väldigt söta och lite, nästan lite sliskiga, då kommer ni älska den här. Och det här är en riktigt schysst storlek, det här är 75 ml, det kanske är en halv storlek kanske. Riktigt bra storlek, jag har som sagt full size och avgudar den. Så superkul, den här ska jag nog lägga i min lilla hög för Tanzania eller Zanzibar i december. I'm excited. Lucka nummer 8, alltså gud, den här kalendern hittills. Jag vill ha kvar alla luckor. Det är möjligtvis Charlotte Tilbury mascaran som jag kände att jag redan har testat, men alla andra grejer vill jag ha kvar. Nah, Dr. Barbara Sturm kan också få gå för min del faktiskt. Lucka nummer 8. Vi har en full size The Ordinary. Ah, what are you? Vi ska se här. Vi har fått en full size ifrån The Ordinary, det är deras Caffeine Solution. Det här är ju ett ögonserum som är till för att avpuffa och jobba mot ljusare underögon, mindre mörka ringar etc. Jag har använt den här i flera år, tycker att den är bra. Jag tar mig bara inte för att använda den, jag har inte så mycket problem med mina underögon. Jag tror att det är därför, alltså jag är torr där precis som jag är torr överallt annars. Men jag har inte jättemycket problem med puffiness eller pigmentation och så under ögonen. Så jättebra, jättekul produkt dock från New Ordinary, det tycker jag är en av deras bästa produkter faktiskt. Och väldigt omtyckt. Är det här 9 då? Ja, för att 6 har vi redan öppnat såklart. Det är så siffror funkar. Här är någonting stort. Oj, ifrån Drunk, från Fulla Elefanter, Drunk Elephant har vi fått deras
Oblos, Rosy Drops och Lala Retro Whipped Cream med ceramider. Spännande, jag har typ inte testat någonting ifrån Drunk Elephant. Det är alltså en liten, liten, liten kräm och ett litet, litet, litet serum. Eller olja kanske det är, oklart. Supergulligt liten förpackning. Och det är 5 ml av varje. Och jag har testat otroligt lite från Drunk Elephant. Det är väl för att det inte finns direkt här. Deras återfuktande mask och fuktserum är dock sjukt bra. Så jag skulle kunna tänka mig att testa lite mer. Och jag älskar ju ceramider, men det här är så liten burk. Jag tror inte att jag kommer dra mig för det. Men, helt ok. 10. Alltså alla luckor kan inte vara fullpoängare. Då smäller man ju av. Alltså verkligen. I lucka nummer 10 så är det någonting tungt också. Någonting fullsize tror jag. Nej. Did we really? We got a... We, oh. Mm. Det här är ett ljusmärke som en av mina kompisar som älskar ljus brukar handla ifrån. Och det här luktar så gott. Åh! Oh. Den här heter från Boy Smells, deras ash. Det är firewood, smoke, charcoal, Paolo Santo, hej, fume, bla bla bla. Massa svåra saker. Åh! Oh. Det luktar som en brinnande höstack blandat med något sött, vaniljigt, sandalwoodigt. Okej, okay, I love this. På insidan står det, this stinks, I love it. Directions. Jag tror jag vet hur man tänder ett ljus. Kommer att behålla. Gud, den här kalendern är inte att leka med. Jag hoppas att den kommer in i lager igen så att ni får chansen att handla den. Men alltså den sålde slut på, vi snackar minuter. Och det sa jag på min Instagram att det kommer den att göra. Men... ja, ni vill inte missa och följa mig på Instagram för där uppdaterar jag med alla bra kalendrar så fort jag har fått någon typ av information. Lucka nummer 11 har vi här. Och i lucka nummer 11 nej, så har vi fått ett Anastasia-puder. Va? Did not see that one coming. Jag ska bara sätta den åt rätt håll. Alltså, det här är Anastasias Loose Setting Powder i Translucent. Jag brukar ha den här i vanilla. Det här är en så bra storlek, den här är enorm, det här är 6 gram. Det är typ en full storlek i många märken. Men jag har vanilla i den här, jag har inte testat den translucent. Den här ska jag behålla och testa den genomskinliga också. Men jag älskar det här pudret, det är så bra. Så stort och man får så mycket produkt för pengarna. Så himla roligt och som sagt 6 gram kommer att räcka en fucking för evigt. Jag undrar hur många, det här pudret som jag har på mig idag är från Pure. Hur många är det den liksom? 9 gram. Och den kostar ju liksom 300 någonting spänn. Så 6 gram är ju sjukt generöst verkligen. Oh my god! Det här är en så bra adventskalender. I cannot. Lucka nummer 12. Det här kommer ju sluta crazy good. Jag är riktigt glad för er som fick tag i den här. Ifrån Fresh har vi fått deras lip sugar advanced therapy lip treatment. Jag tror, jag har testat en del från Fresh men jag tror inte att jag har testat just läppprodukterna. Men det är alltså en... Åh, nej, jaha. Åh, vilket litet sätt. Det är alltså ett läppbalsam helt enkelt. Och det är inte, det är skruvkork. Superoklart. Verkligen. Jag älskar hur jag bara, Det är bara för att jag ser mig inte själv i spegeln annars. Jag tog ju nog film myself a little bit. Det känns som att jag smaskar runt det här läppstiftet gött. Jag har ingen läpppenna under, så det är väl det kanske. Lucka nummer 13. Så har vi, jag har pratat om Caudalie tidigare i kalendersäsongen. Och jag har pratat om just den här produkten då. Det här är min favoritprodukt ifrån Caudalie. Och då inte jag, alltså Caudalie är ett bra märke men inte mitt favoritmärke. Men det här är deras Beauty Elixir. Och det här är, jag tror kanske att man ser det lite grann, men den har lite olja i sig. Så man får skaka den här när man använder den liksom. Men det här är en väldigt, väldigt oljig och lystergivande mist. Som jag älskar i mitt makeup artist kit. Så älskar jag, alltså mitt professionella kit liksom. Så har jag den här för att återfukta och ge en glow innan makeup. Superbra alternativ och den här är superhärlig. Det är ett tag sedan som jag använder den. För att jag har haft den i mitt kit och inte plockat upp den till min egen kollektion nu liksom. Men det här är så nice och det här är en så bra storlek. Så mitt tips är inte efter makeup utan innan makeup. Eller under tiden typ som du blandar foundation och så. Det var 13, då borde det vara dags för 14. Gud, vi är bara på 14! Nej, vi har fått en fullstorlek ifrån Kate Somerville. Oh my god. Vi har fått Kate Somerville, deras Goat Milk Moisturizing Cream. Och det här är mer, förra året fick vi retinolkrämen.
åh vad snygg. Och det var inte riktigt för mig, för att jag använde redan retinol i min rutin. Och jag fick den här rengöringen i den här serien i en annan adventskalender, jag undrar vilken det var. Men det här är alltså för sensitive skin och det står att det jobbar för deep hydration och hjälper till att ta hand om hudens hudbarriär. Det är en rich blend av jojoba och avocado oiler och aloe vera. Kul! Nice! Gud, jag kan inte behålla så här mycket från den här kalendern, men jag vill behålla allting. Vi får se, jag kanske gör det, fuck it. This is my job now. I 15, så är det. Oh, från Dermalogica, that's also a really good brand. Är det något märke i den här som jag inte tycker om? Ja, det skulle ju vara då Drunk Elephant, för jag har inte testat det. Allt annat är så här, bra märke, älskar, älskar, bra märke. Det här är i alla fall Special Cleansing Gel ifrån Dermalogica i en stor reseförpackning ändå. Den här håller nog, det är 50 ml, så att den här skulle nog hålla en och en halv månad för om man använder den dagligen. Det här är deras cleansing gel som är en typisk gel som löddrar mycket. Det är inte min favoritprodukt från Dermalogica för jag är alldeles för torr, men det är en bra rengöring som är otroligt populär. Jag gillar Hydrating Cleansern som är på pump och kommer ut som en kräm ifrån dem mest. Det är min favoritrengöring, och Pre-cleansern som är en olja. Den är skitbra. Den här är jättepopulär, inte för mig, men jättepopulär. 16, var det dags för 16? Det var det nog. Vi har smink. Vi har makeup. Jag älskar makeup. Ifrån Rose Ink så har vi fått ett Azalea. Det är säkert inte så man uttalar det. Blush. Åh, jävlar så lax. Åh! Gud, jag kommer tänka säga. Det får man inte säga kanske på den här kanalen. Förlåt barnen. Det här ser ut på formulan som en cream to powder. Har ni sett en mer lax förpackning i hela ert liv? Cream to powder, radiant lip och cheek color. Det känns som att det är lite likt, ja det är det. Lite likt typ Anastasia, nej. Isadoras nya krämrouge, att de går från, ser ut typ som puder fast det blir kräm på huden. So excited, och jättefin färg verkligen. I love when it's makeup. That's really nice. I 17 så är det La Mer, är det? Oh, this is such a fancy calendar. Herby-derby. Nu ska vi se om jag kan få in den här. Gud, jag är så taggad igen. Jag får inte vara så taggad. Vi har La Mer The Moisturizing Cream. Och för er som vet hur dyr den här är, man bara, oh my god. Det var någon som skrev till mig på Instagram för några veckor sedan att, oh my god, du måste testa den här. Och länkade den stora storleken av den här som kostar typ 20 000. Och jag bara, I'm not made of money, but here's the little boo. Jag har faktiskt inte använt den här på det sättet. Jag kanske ska spara den här. 7 ml. La Mer. 18, den är stor. What are you? Eyeshadow palette? Nej, det är något tyngre. Det är fler saker. Nej! They did not. Nej. Åh herregud. Om ni fick tag i den här kalendern, I applaud you. Vi har fått ifrån Medicate deras Day och Night Eye Serum med retinol då, alltså det är deras Youth Activating. Och det här är det mest lyxiga typ en person kan få hela sitt liv, kolla bara. Alltså den här är så bra, jag har använt den hela sån här innan. Så jävlans bra. Och sen fick vi också med ett sample som inte egentligen är ett sample, det är 8 ml, det kommer du långt på, av deras återfuktande serum. Åh, det är det nya! Det är det nya superåterfuktande serumet. Alltså nej! Medicate did not. Alltså den här kostar kanske, jag vet inte, 900 spänn kanske? Eller något sånt. Jag vet inte vad jag ska säga. Jag vet inte hur andra kalendrar, nu har jag öppnat några riktigt bra på kanalen om ni tittar i spellistan. Och jag vet liksom inte hur, jag vet inte hur kalendrar ska kunna vara bättre än det här. Jag vet inte. Jag vet inte det. I lucka nummer 19 så har vi en från Joe Loves. Vi fick ett ljus ifrån dem i den här förra året som jag älskade. Det här är Pomelo A Bath and Shower Gel. Nej. Okej, allt kan inte vara till min. Den luktade öken. Nej, jag vet inte. Usch. Den kommer min kompis Emma att gilla. Och hon har köpt den här kalendern, så hon ser inte den här videon nu. Kanske efter jul. Och she gonna like that. I'm not gonna like that.
på den annan. 20. I lucka nummer 20 så har vi Laura Mercier har vi, och vi har fått en primer, och vi har fått Laura Mercier Pure Canvas Blurring Primer, och jag har fått den här i andra kalendern, jag har testat den här, jag tycker den är bra, men jag behöver inte direkt, alltså jag har inte så mycket textur, jag har inte så djupa porer etc, så jag behöver inte den delen, men det är en bra primer, det har jag hört, och det här är ett stort sample, det här är 25 ml, det är mer eller mindre en full storlek alltså, really good, och det här tror jag är en primer som många kommer tycka om. Så so that's nice. 22, alltså jag kan inte förstå att vi har 3 luckor kvar. Är det 25 luckor ändå? Det där är så konstigt, vissa brittiska kalendrar kör 25 och vissa kör bara 24. Nej, 22 höll jag på att flytta till. Här är 21, nu höll jag på att fuska. I was too excited. I lucka nummer 21 så är det ifrån Sisley har vi fått boobie, boo boo boo, super små grejer. Nu ska vi se. Ifrån Sisley så har vi fått deras Black Rose Cream Mask och deras Day and Night emulsion, alltså kräm. Spännande. Jag har testat otroligt lite från Sisley. Det är också ett sånt där riktigt lyxmärke. Vi fick en annan sak från Sisley i en annan kalender. Ah, som jag är så taggad på. De här är roliga. Jag är jättesugen på den här masken. Jag kommer spara alldeles för mycket ifrån den här kalendern, hörni. Nu hoppar vi in i 22. Nej, men gud! Ifrån det jättelyxiga märket Augustinus Bader har vi fått deras Rich Cream 15 ml och en liten liten face oil. Det här märket har nyligen kommit till Sverige. Skin City tror jag är det som har dem. Det kanske är fler ställen som har dem, men vi har i alla fall, det finns i alla fall på Skin City, och det är verkligen omtalat. Det här är alltså den The Rich Cream. Vi ska se här. Nej, okej, okay, jag kan inte skruva av eller. Ja, skitsamma. Så det är den feta krämen. I'm excited, jag har inte testat någonting. Jag sparade någonting förra året ifrån adventskalendern från det här märket, men jag kom aldrig dit. Så vi får se om jag kommer dit i år då. Lucka nummer 23, nu är det 2 luckor kvar. Jag undrar vad det är i 24. Jag vet inte vad som kan vara bättre än det här. Jag kan inte förstå att jag är fast på den här med Medicaid. Jag kan inte förstå att den inte var i 24. My lord. Oh! Jag fick tag i den, eller jag tappade den, men den hamnade på bordet. Det är ett NARS läppstift. Och det gör mig glad. Ifrån NARS har vi fått deras lipstick i Dolce Vita. Den här har jag redan. Men det här är en jättefin färg. Det här är verkligen en jättefin färg på jättemånga. Det är en full size. Och den ser ut så här. Ni kanske minns det. Jag vet inte om NARS kommer ha en adventskalender i år. Men jag köpte NARS adventskalender förra året. Och då var den här där i. Superfin färg. Super universell också. Ganska ljus, men kommer definitivt att passa fint på många mörkare hudtoner. Så so that's exciting. Nu ska vi se. Gud, det var ganska mycket smink i den här ändå. Det är mig glad. Jag undrar vad det är i 24. Ah! Det var ju faktiskt en riktigt bra. Den här har jag redan testat. Men det här var faktiskt en riktigt bra sista. Ifrån Summer Fridays så har vi fått deras Jet Lag Mask. Och det här är deras Hydrate. Tidigare år så har vi fått några saker från det här märket. Men vi brukar få den här smekexfolierande och jag hatar den. Alltså hatar den. Det här är den nya uppdaterade formulan på Jet Lag Mask som är återfuktande. Och den är i full size. Det här måste vara, nej. Det här är, jag älskar, nu, jag kommer inte säga några spoilers, men jag kommer prata om lite andra kalendrar. Jag älskar jättemånga kalendrar hittills, jag älskar, det finns många kalendrar som är verkligen värda att köpa. Sephora's, Sephora Favorites alltså. Lyko Stora, magnifik. Hudvårdskalendern från Kix, alltså det är många kalendrar som är bra, det finns fler än så. Men det här, i mina mått mätt så är det här den bästa. Alltså, jag, om jag bara tänker, inte på värdet, inte på hur svårt de är att få tag i, hur fina de är, utan om jag bara tänker rena produkter och vad jag hade blivit glad över att få, så hade det här varit den bästa. Vi har liksom fullstorlekar så att det drar över, vi har favoritdofter, vi har nya roliga saker, vi har sminky mix och allting. Det enda som jag hade önskat, fast det är klart, vi har fått Hourglass ögonskuggan, men jag hade gärna önskat en ögonskuggspalett, men det här är så bra. Det här är en så bra kalender. Om ni får tag i den här, congratulations. Det här är en kanonbra kalender. Ni som har köpt den här, good on you. Really good. Tack för att ni tittade på det här. Glöm inte bort att kolla i spellistan. Tävla om lite kalendrar för all del. Tack för att ni är här. Ha det bra. Hej då.